Nästa. För två tal gäller att det ena talet är 25% mer än det andra talet och att talens summa är lika med talens produkt. Vilka är talen? Ska vi titta på A först innan vi löser B. Så ser vi första talen. Vi kallar den för x. Andra talen, det ska vara 25%, så det måste vara 1,25x. Alltså 25% mer av den. Så deras summa, x är därmed 1,25x, skulle vara lika med talens produkt, x multiplicerat 1,25x. Så har vi 2,25x är lika med 1,25 x upphöjt till 2. Så om vi sätter i båda led med 2,25x, 2,25x, så får vi 1,25 x upphöjt till 2, så tar vi med 2,25 x är lika med 0. Gemensam faktor är x, så har vi 1,25 x subtraherar med 2,25 är lika med 0. Och då får vi x av 1 är lika med 0. Vi behöver inte tänka på det, därför att om ditt första tal är 0, 1,25% av den är det fortfarande 0. Så vi ska inte tänka på den. Den här är vi mest intresserade av. 1,25 x är lika med 2,25. Det blev för många tvåor där. Så om vi dividerar båda leden med 1,25. 1,25. Så får vi x är lika med 2,25 dividerat med 1,25. 1,8. Så här är det 1,8 och det nästa multiplicerar med 1,25. Så har vi 2,25. Det där är våra tal. Så om vi adderar dem, till exempel 1,8 plus 2,25 är det lika med, jag brukar fråga där, är det lika med 1,8 multiplicerat med 2,25. Ska vi kolla? Så 1,8 adderar med 2,25. 4,05. Och sen 1,8 multiplicerat med 2,25. Och det är också 4,05. Så det är rätt. Ska vi titta på B? Jag har bara flyttat där nära så att jag har plats för B-delen. Jag ska skriva. Med rött tänkte jag då. För fyra positiva tal gäller att talen förhåller sig som 2.3, 4, 5. Produkten av de två största talen är 4046 mer än produkten av de två minsta talen. Bestäm summan av de fyra talen. Så om vi säger att x är det talen. Så måste vi göra 2x och sen 3x, punkter, 4x och sen 5x. Och då har vi det första, två första. Det måste vara lika här. Men om ni ser här att det ska vara de två största talen är 4046 mer än produkten av de två minsta talen. Så det betyder att produkten här redan är jättestor och den här är lite mindre. Så för att det ska vara i balans, för att det ska vara balans, så adderar vi
4000 46 där. Okej? Okay? Och sen är det bara lösa ekvationen. Så har vi 6x upphöjt till 2. Är där 4046 är lika med 20x. Så drar jag båda led med 6x upphöjt till 2. Så får vi, nej, det var inte den som jag skulle göra till 0, den där. Så får vi 14x upphöjt till 2 är lika med 4046. Dividerar vi båda led med 14. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med, vad fick vi? 289. Okej, sen tar vi roten ur av båda. Så har vi x är lika med 17. Precis. Okej. Okay. Och då har vi 2 multiplicerar med 17. Och därmed 3 multiplicerar med 17. Och därmed 4 multiplicerar med 17. Och därmed 5, inte 15. 5 multiplicerar med 17. Alltså som vi har gjort här innan från början. Okay. Men nu är det ska vara summan, så det är därför jag adderar den. Om man räknar den, det ska vara 238.